heter Brutus Östling och jag skulle berätta lite grann om min nya bok Kaxiga fåglar som kommer nu i dagarna. Det börjar egentligen med titeln och den kom på engelska. Jag var i USA så att det var rätt naturligt att plåta en fiskljus som satt på en stolpe vid ett naturreservat och han såg så, alltså det var en fiskljus med attityd. Så det kom först på engelska, Birds with an Attitude. Och sen, man kan ju inte översätta det riktigt, för fåglar med attityd, det går inte att säga på svenska. Det går att säga, men man måste ha ett adjektiv, alltså dålig attityd eller någonting sånt. Och det funkar inte som titel på svenska, så det blir Kaxiga fåglar på svenska. Texten har skrivits av Staffan Ullstrand som är professor emeritus i zoekologi. Och faktum är det att han började skriva böcker när han blev pensionär. Och han hade skrivit nu en 6-7 böcker och blivit Augustnominerad 3 gånger. Och det han inte kan om fåglar, det är inte värt att veta. Omslaget, det är en lappuggla som flyger mot mig. Jag står på en väg, det här är i Västmanland, rätt nära Stockholm faktiskt. Det är de mest sydligt, alltså de sydligast häckande lappugglorna i hela landet. Och de jagar på fälten där och man kan stå på vägen och hannen var så otroligt, de är verkligen kaxiga. Han brydde sig inte utan han satte sig på stolpar 3-4 meter ifrån mig. Och när jag tog omslagsbilden och en bild till, han kom flygande med en nyfångad sork rakt mot mig. Och där hade jag lite tur, lite intuition också. Det mesta är oskarpt men ansiktet är skarpt. Och ett omslag måste ju fånga blicken så att säga. Det är ju det som vi valde väl mellan 10-12 olika bilder. Men till slut kände vi att det här är den mest liksom kraftfulla bilden. Den som fångar blicken hos mig som läsare. Förra året gav jag ut boken Örnarnas rike. Som ju var pandabok för Världsnaturfonden. Men en månad efter boken kom in så tog jag de kanske häftigaste örnbilder jag någonsin har tagit. Och det är 3 unga kungsörnar som slåss. Men de slåss inte utan de nuddar aldrig varann. Utan de helt enkelt visar upp vem som är starkast. Och efter det så satte sig 2 i träden och väntade på sin tur med en åt. Och sen kom nästa och sen kom den tredje. Staffan Ullstrand sa det att boken innehåller ju mest våld och sex, sa han på skoj. Och det är lite sant, men det är mycket annat också. Men det handlar mycket om det här att fåglar måste vara kaxiga. Alltså det är ju en hel del med slagsmål mellan fåglar i boken. Men egentligen så är det ju att fåglarna försöker undvika slagsmål. Därför att om du väl blir handgemäng så skadas ju inte kanske bara förloraren utan även vinnaren blir skadad. Och då gäller det att visa sig så kaxig som möjligt så att man slipper det här handgemänget. Så att man liksom jagar bort sin rival eller motståndare utan att det går till handgripligheter. Jag har inte tagit bort regndroppar och stänk utan det är ju ofta så att fåglarna, när det händer någonting med fåglarna så lossnar det fjädrar och sånt här. Och det där tycker jag är rätt, alltså det ger nästan liv åt bilderna. Och ibland tror jag att fotografer vill göra bilder för perfekta. De rensar bort all skit och någonstans så blir det nästan tråkigt. Jag har en bild på en gröngöling som sitter vid källan och tittar ner i vattnet. Och det är en sån här lite kontemplativ bild. Och han har en väldigt skitig näbb. Det är fullt med jord. Och jag la upp den här på en amerikansk sajt för fågelfotografer. Och jag tror att 18 av 20 eller sånt där kommenterade. Men skulle du inte ha gjort ren näbben? Och grejen är att då missade de poängen med det här. Därför att alltså för fåglar är hygienen A och O. Så bad är viktigt för fåglar. Men sen använder många fåglar myrsyra. De gnider alltså in sig lägger sig i myrstack ungefär och gnider in sig så att myrorna dör och kommer ut syra och som förmodligen har ihjäl de här parasiterna. Men sen är det så med gröngölingen att den dessutom äter myrpuppor och larver. Så att det var rätt naturligt. Alltså den här näbben berättar en historia. Hade jag haft en ren näbb så hade vi inte haft hela den historien. Jag har ju de bästa kameror som finns. Men jag jobbar ändå ganska mycket manuellt. Jag kör alltid manuell exponering. För fotograferar man en fågel som flyger, så hur bra kamera du än har så kan inte exponeringsmätaren klara av en fågel som först har en ljus himmel i bakgrunden, sen har en mörk skog i bakgrunden.
I första fallet så blir fågeln lite för mörk. I det andra fallet så tycker kameran att bakgrunden är så mörk att den måste ljusa upp. Och då kan man, om det är en ljus fågel, då kan man bränna ut, alltså fräta ut alla detaljer i de ljusa partierna. Så därför ställer jag nästan alltid in exponering manuellt. Och ibland även fokus. Att till exempel fotografera en blåkråka som flyger. Det finns inte en chans. Alltså, den som tror att en autofokus ska kunna klara av det tror lite för mycket. Alltså, jag hade en utställning nu på Scottish Seabird Center i närheten av Edinburgh över sommaren. Och istället för betalning så bad jag om tillåtelse att få komma i land på Bass Rock och fotografera. Jag trodde att ön var stängd. De hade faktiskt öppnat den så man kunde komma över 3 timmar. Men jag fick 2 dagar och lite mera tid att fotografera havsulorna som häckar där. Det är alltså en klippö. Och på den lilla klippön häckar 50 000 par havsulor. Men jag fick i alla fall en bild väldigt ömsint där handen så att säga sluter näbben om honan. Nästan liksom, man ser att de ser nästan förälskade ut. Men sen fick jag en annan bildserie som var... Det var nästan så att det chockade mig när jag såg det, va? En havsulehanne som hade ihjäl en annan havsulehanne. Och alltså han tog stryptag. Och det tog ungefär en timme. Sen låg den andra livet. Så jag vet inte hur det slutade, om den kanske kvicknade till, va? Jag vet ju att individer inom samma art kan döda varandra. Men det här kändes... Men det är någonstans så det är, va? Det är ett grymt liv. Det finns liksom också ömhet mellan paret, va? Men var och en ska överleva och var och en är sig själv närmast, va?